13, skulle vi göra. Finn en formel som uppfyller hur y beror av x enligt tabellen. Ska vi titta på vad som händer här. A där med x, a där med 1, a där med 2. Nej, a där med 1 också, så blir det 2. Här a där med 2, här a där med 2. Det betyder att förändringen är 2. När vi pratar om konstant förändring, eller precis, så pratar vi hela tiden om linjär då. Så har vi konstant förändring där då. Multiplicerar med x, adderar med m. Så har vi förändring där. Har vi 2. Sen x. Och m är hela tiden när x är 0, så har vi 3 där. Så kan vi använda den som funktion. Vet ni hur man gör det, så kanske det är okej att ni tar två värden först, 0 och 3. Och sen 1 och 5 kan ni göra. Och förändring är 2. Och då har vi 1 subtraherar med 5 subtraherar med 3. Eller k skulle vi ta. Förlåt för det. Jag är lite förvirrad själv. Och k skulle bli 5 subtraherar med 3. Och sen 1 subtraherar med 0. Så har vi 2. Så vår k-värde är här. Och m-värde kan ni redan, ser ni redan här. Det är därför vi fick den där. Y är lika med 2x plus 3. Men b, lite svårare kanske. Därför att det här är det plus 4. Och här är det plus, vad blir det? 12. Det finns ingenting som vi kan se som vi gör det i A. Men vad vi kan se här är att när x är 0, det är 1. Och när x är 2 är det 5. Så det här är 4 plus 1 betyder det. Och när fyra är det är 17. Som jag tänker på. Jag tänker den här som är 2, upphöjt till 2 plus 1, så får jag 5. Och det här är 4 upphöjt till 2 plus 1, så får jag 17. Och den här är, vad blir det? 0 upphöjt till 2 adderat med 1, så får jag 1 då. Så kan man kanske skriva på det här sättet. Lite svårare att se. Men vi har 1 hela tiden där. Så har vi y är lika med x upphöjt till 2 adderat med 1. Sen kan vi testa om det går. Samma sak här, ja. Så vi testar när x är 7. 2 multiplicerar, när x är 2. Så 2 multiplicerar med 2 är 4 plus 3, det är 7. Och det funkar ju. När x är 2 här, så 2 upphöjt till 2 är 4 plus 1 är 5. Så det måste vara den här kommer att funka också. Jag har vidare. Ni har skrivit de här redan.